Hej hej på er, jag hoppas allt är bra med er. Idag ser jag tillbaka med en ny video och idag ska jag göra en unboxing-video för jag har beställt hem Testagram. Jag har bara hört talas om den här boxen och sett jättemånga andra har den här och även min kompis mamma. Så jag tänkte att jag beställer hem den så får jag testa helt enkelt. Och jag vet inte om det här är mars. Boxens Testagram, eller ja, för mars månad. Eftersom jag är ny så har jag lite dålig koll på det här. Men vi öppnar det här så får vi se hur vi nu kommer in i den här jäveln. Som sagt, det här är första gången jag använder mig utav Testagram. Så det ska bli jättespännande. Så, nu. In. Gud, den är ganska tung boxen, ska jag säga. Det här ser ut i, påminner om Glossybox, fast det här är svart och med andra produkter helt enkelt. En massa olika papper. Här är någon för någon EA Lime, Lemon Lime från MM Sports. Wonderbound. Man kan tävla om dykgrej, lite tjottar, och här är produkterna för Testagram. Men jag tänker att jag bara dyker ner och tar upp. Först har vi en Wonderbound i doften Rose and Raspberry. Åh gud, den luktade görgott. Det finns en liten sån här man kan gnugga på det. Mm, den luktar gott och fräscht. Kanske inte riktigt min doft jag tänkt mig i bilen, men den luktar gott i alla fall. Det är en av produkterna. Sen har vi här en sån här rakgel från Glade. Relaxing Sun Eraser Spray. Så jag tror att den blir som en mousse. Man skakar den och ja, ni som rakar benen och andra ställen på kroppen vet säkert hur man använder den sån här. Ska bli intressant att testa. Jag brukar dock bara använda mig ut av duschkräm när jag rakar mina ben. För det tycker jag funkar bäst. Men jag ska testa den här då. Nästa har vi Vinigum. Original Vinigums. Det står det Candy People. Och så är det Storbritanniens flagga på. Vinigum är ju alltid gott. Jag älskar det. De svarta är mina favoriter. Men gott med lite godis och vinigum. Sen har vi ett par chips ifrån Bear chips, kan de heta så. Salt och vinäger, spröda chips av skånsk potatis och svenskpressad rapsolja, kryddad med naturella smaker. Naturens smaker står det visst. Jag har sett de här i butiken men inte testat, så det ska bli spännande att testa den här. Vinäger, ja, det kan smaka gott. Vi får se helt enkelt. Sen har vi en ramlösa i smaken persika apelsin. Jag tycker dock inte om bubbelvatten, så den här kommer jag ge till någon annan som tycker om bubbelvatten. Jag vet inte vad det är som gör att jag inte tycker om det, men jag gör inte det. Men jag tycker alltid de luktar så himla gott och så mycket mer än vad det smakar. Jag vill liksom ha mycket smak, men ja, apelsin och persika låter ju gott i alla fall. Sen har vi två stora grejer kvar. Den ena är Zingo Sorbet i light utan socker. Och ja, det ska bli spännande att se om jag kan dricka den här. Eftersom jag är allergisk mot någonting som jag inte vet, ett färgämne. Jag kan inte dricka Fanta Exotic och jag tänker att den här kanske påminner om den här. Jag vet inte. Men det ska vara i alla fall hallon och ananas, vilket låter supergott. Jag får testa så får vi se om jag svullnar upp eller inte. Jag har ju medicin i alla fall. Men gud, det ser ju väldigt lockande ut. Och speciellt en varm sommardag med massa is och dricka den här. Alltså gud. Ja, det ska bli intressant. Sen har vi här en shot. Den är i glasflaska. Det här är alltså ingefära och citron.
innehåller 12 shots. Så på den här flaskan ska det vara 12 styckna shots. Och jag kanske ska börja använda den här så fort som möjligt. För alltså, jag har varit sjuk nu i snart... Ja, det är i alla fall i 2,5 vecka. Så det kanske ni hör på det där. Men kanske ska börja dricka sån här till frukost. Så se om det hjälper. Ingefära är jag inte så jättestort fan av. Men man får bita i det sura äpplet om man vill hålla sig frisk. Eller vad säger man? Och sen hittade jag 2 stycken små godingar i botten. Det är ifrån Ninje. Eller jag vet inte. Alltså, hur säger ni? Ninje. Fokus, tack. Ja, men det är de ProPad-märket. Det här är smaken Cashew Almond. Och det är 16% protein. Procent, gram menar jag. Men det här har jag inte sett. Och det ska bli skitkul att testa. Jag vet inte om jag har testat någon bar ifrån dem förut. Så det ska bli intressant. Och sen var det även en liten chokladbit. Choco coconut bit. Det ska bli jättekul att testa. När jag ser den här förpackningen så tänker jag att det är mint. Men vi får väl se. Det var i alla fall allt som var med i boxen. Och ja, jag får liksom, det var 9 stycken saker jag fick. Och här kan man läsa även vad priset på dem är. Så på Singodrickan så är det ungefär 16 kronor ungefär på vad de ligger i affären. Och chipserna så kunde man få antingen salt och vinäger eller cheddar. Och gud, jag hade hellre fått cheddar. Jag älskar cheddar chips. Men de priset ligger på ungefär 25 spänn. Då vet jag inte om det är kanske en större påse. Jag kommer inte ihåg. Jo, men jag tror att det finns en större påse. Och det här är en chokladbar, eller kokosbar som är doppad i choklad. Den ligger på ungefär 13 kronor. Och det här är ju en proteinbar med mandelsmak och kokosnöt. Inte kokosnötter. Cashewnötter. Och den ligger på ungefär 18 kronor. Raklödret fanns i 3 olika dofter. Vad fick jag för dofter? Vad kallas den för? Ja, det är någon blomdoft. Ja, det var i alla fall 3 olika dofter. Sen var det ju Wonderbaum. Och den här ligger på ungefär 27 kronor. Wonderbaumen ligger på ungefär 25. Och den här shotten, ungefär shotten, ligger på ungefär 45 kronor. Och den kommer från Herrljunga Mösteri. Och vinegumman ligger på 10 kronor. Och alltså gud, jag längtar tills lördag så jag kan sätta tankarna i de här. Och sen Ramlösa ligger på liksom 15 kronor. Och ja, det ska bli intressant att testa produkterna förutom bubbelvattnet. För det är inte riktigt min grej. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Och vill ni se fler unboxing där jag öppnar mina testagramboxar, så får ni jättegärna kommentera här nedanför och gilla min video. Och har ni förslag på video så får ni jättegärna kommentera dem här nedanför i kommentarsfältet. Och för att inte missa när jag uppdaterar så klicka i på prenumerera-knappen och även den här lilla ringklockan. Så får ni en notis när det kommer upp en ny video på min kanal. Ha det bra, så ses vi snart igen. Hejdå!